tinha na CompuSar. E parei a New Enroute Expand video. Que a Kohol também se nota. Hur som helst, det här är en ganska väldigt jämn fight med en Diamond Terran. Crap, I did it again. Klart att jag ska se att den där nu. Så. Black Cat. Oh. Diamond. Så, då kör vi. Som sagt, reloader. Igen. Aldrig fel att repetera reloader. 13 overload gas. 16 pool. 21, expand, roach warrior, queen. Roacha till 38 och expandera igen. Så. Jag trodde det var den här killingen just nu, men det var det inte. Jag antog att han blockade min natural där, så jag tog natural längre ut. Och jag tror han scoutade den nu. Ja. Så jag antar att han tror att det är någon fish på det. Roacharna är på väg. Hur många har vi? Idag har vi 9 roaches. Vi har 2 eftersläntare. Och vi ligger på 22 drones. Vi pokar lite. Kolla en bunker. Verkar vara full med grejer. Morphin Ravager har direkt. Jag upptäckte att Ravagers funkar väldigt väl för att lägga på extra pressure. Just att du kan ta reparerande SCVs och grejer. Tanken, han sätter den för nära. Ta ner dem med Biles. Förlorade 2 Ravagers där. Hade absolut kunnat marka bättre. Pusha vidare in. På nästan en medivärk där, helt gratis. Bakom det här så gäller ju drona. Drona är något? Nej. Det är nu man ska drona. Drone. Where are my drones? Jag har 1300 på banken, så det här är inte bra. Det här är inte en bra bild. Det här är inte en bra makro. Här klantar han sig. Ah, crap. Fick nästan några stycken. Jag har ändå 27 drones. Var är mina drones? Inga index och inga drones. Nu går vi tillbaks. Och det här är jättedåligt egentligen, va? Jag ska ha tagit min tredje som vi ser att jag inte har. Jag ska ha speed på G, eventuellt. Jag ska ha den nere. Jag ska absolut ha ejectat. Jag ska ha massa drones redan ute. Jag har 600-700 mineraler. Jag har mycket att förbättra. Men det är ändå mot en diamond. Jag har ändå köpt bort honom från 6. Jag har det dubbla antalet nästan. Jesever. Det är inte fiskan. Men som vanligt, det gäller att passa sig för hans push nu. Och hur scoutar jag den? Ja, just nu inte alls. Kom ihåg, scouta push. Han kör bort min overlord med King Marines. Det ger mig en liten tell om att han går Marine Heavy. Egentligen kanske jag borde ha kommit ihåg mer vad jag ser. Ser Barak, Factory, Starport. Det här tyder ju lite på en buyer. Eventuellt C-Tack och ja, Fire Siege. Som vanligt. Kommer lysa snart. Okej. Spola fram lite grann. Nu är vi i makrofas. Spelet. Och han deppar ganska hårt terranen. Jag fattar inte att jag inte drönar mer. Jag är inget bra på det här spelet. Hur kan jag vara där med? Hur som helst, det är därför vi kollar på de här för att lära oss. Men det är inget bra exempel egentligen. Har jag mina Evos? Har jag 1-1-G? Nej. 7-24. Vad har jag egentligen? Där kommer det ner grejer. Macro Hatch och 2 Evos. Ja, bättre sent än aldrig. Försöker vara lite smart. Bara vara Bailings. Han droppar tank på sidan. Jag borde ha sett dem, eller hur? Det borde jag definitivt. Vi kan köra bort dem med lite link från hans Marines kom från andra vägen. Det är lite fighter där och ja, lite droppar.
How did they put the bot in? Yeah, you are like this one. Jag passar på att kontra, han hade inte våra val helt och hållet än. Här får jag en massa. Det här är egentligen ingen, det är ingen high class fight det här, nej. Egentligen. Det är ganska jämnt. Och där hörde vi att min spy var klar, var det nu står någonstans. Jagar lite medivax. Ja. Det är nästan fokus på honom, eller hur? Vad rör sig snabbast då? Move speed 4.72. Move speed 4.13. Liberator känns snabbare än Corruptors. Terminal power. Nåja. Och en tanke tillbaka. Som ni ser, vi har samma antal workers. Typ. Men det verkar kan man i alla fall komma ifatt med Corruptors. Det är lite dos där. Corruptors är ganska tåliga mot Marines. De har ju ändå armor. Så det är inte hela världen om det kommer lite Marines att skjuta på. Det är nice. Passa på att corrupta hans, vad det nu var för något. För att det var en engineering day eller någon sån där upgrade building. Han försöker lägga på lite liberate pressure. Det är så viktigt att ha Corruptors ute. Man kan möta upp det ganska snabbt och bra. Här försöker Tyrannen anfalla och där ger han sig. Fick fortfarande en väldigt jämn fight här. Han har sin tredje uppe. Jag har knappt min tredje uppe. Han kommer ju förlora allt det här. Det är en dålig engagement från hans sida. Han kommer troligtvis förlora allt och det är därför han ger sig. Men han har ju egentligen, ja, lite mer infrastruktur hade, så hade det absolut varit en fight. Men jag är lika dålig position som han egentligen. Förutom att det kommer att trycka där. Ja. Ja, men det var det. Det här blir nog sista. Jag orkar inte leta igenom replays för att hitta något bra nu igen. Så, men det här räcker nog för det. Alright kompisar, vi kan se på läraren. Ciao.